Sen då som avslutning så har jag kurvan sinus x och Hur ska jag förändra den för att få kurvan sinus x, x-35 grader? Då använder jag GeoGebra igen och så sen så ändrar jag så att det står minus 35 här. ska vi se vad som händer. och Då ser ni att då förskjuts kurvan till höger. Så om jag har sinus x och vill göra om den till sinus x-35, så ska jag alltså förskjuta kurvan 35 grader till höger.